Vi ska gå vidare till nästa intressanta talare, och det är Tina Ekström, VD för Nyckeltalsinstitutet, och rubriken för det Tina ska prata om, det är konsten att kartlägga mångfald och jämställdhet. Så hemskt välkommen till studion. Tack Tina. så mycket, Emma. Kul att få vara här, till dagen också nyblivna medlemmar i Diversity Charter. Äntligen, Anna, så tog vi det steget. Och jag kommer väl i princip bara bekräfta lite det Maja har pratat om, eh, hur, hur vi mäter mångfald och jämställdhet och varför, med lite mer om hur vi på Nyckeltalsinstitutet gör, för det skiljer sig lite. För vi jobbar med den datan som vi hittar i HR-systemen, kopplade till personnummer och arbetsvillkor och anställningar. Tina Ekström, då, VD på Nyckeltalsinstitutet. Vi har 25 års data i vår databas som består av ungefär 650 000 medarbetares arbetsvillkor där vi kan titta på, bryta på kön och ålder och bakgrund och se hur, hur ser tryggheten ut, hur ser utvecklingsmöjligheterna ut, hälsa, hållbarhet, eh, ja sådana frågor i den här portalen. Så vi brukar säga att vi är som ett litet privat statistiskt centralbyrå för arbetsvillkor i Sverige och vi har både börsnoterade men icke-noterade bolag privat och offentligt i den här databasen. Så att 15 av svensk befolkning som arbetar finns i databasen. Så då ska vi börja med hur vi gör och då tänkte jag landa först i den här enkelhetsprincipen och prata lite om nyckeltalens svagheter för alla nyckeltal som vi tar fram är dåliga, de säger inte allt, de säger någonting. Vi jobbar med enkelhetsprincipen och då säger vi så här, att det måste vara enkelt att få fram underlaget, det måste vara enkelt att förstå resultatet. Det lägger vi för mycket tid på att få fram underlag och resultatanalys, för att det är svårt, och då behöver det nyckeltalet vara extremt viktigt, för tid kostar. Så Enkelhetsprincipen styr och då får vi hålla oss lite i magen och förstå att det här blir en karta över en komplex fråga som behöver mer analys och gå ut i verkligheten också. Men den ger oss en överblicksbild och framförallt om vi har historisk data, en riktning. Vart är vi på väg? Och så får vi hålla oss i det att vi tar det allvarligt men absolut inte bokstavligt. För Alla nyckeltal har sina svagheter. Det kommer vi komma in på mer sen. Eh, en annan sak för att det här överhuvudtaget ska ge någonting när vi jobbar med de här nyckeltalen är ju att, att vi har någon form av idé om gränsvärden. Vad är bra? Vad är dåligt? Vad vill vi vara? För bara mäta och plocka fram data leder inte till någonting. Då vet inte organisationen vad ska vi göra då? Utan vi måste sätta värderingar och hur vi sätter de värderingarna, ja, dels utifrån våra egna kultur och värderingar och mål och affärsmål, men också jämförelse med andra, kanske historisk utveckling och, och visionen dit vi vill som arbetsgivare. Men gränsvärden är jätteviktigt, för bara mäta leder inte till så mycket. Så, då var ju även Maja inne på att, att hon pratade om att vi kan mäta på olika sätt. Enkäter, det finns det experter på som gör. Eh, vi mäter hur det ser ut i arbetsvillkoren i HR-systemen. Det begränsar oss för då kan vi bara få fram data kring det här med man, kvinna, ålder och till viss del utländsk och svensk bakgrund som vi då lite slarvigt kallar mångfald idag. Men det är utländsk och svensk bakgrund som vi pratar om när vi benämner mångfald. Jag tycker att det är jättebra om man gör enkäter, så försök koppla på data ur HR-systemet som matchar, frågan är om arbetsmiljö, titta på, på datan kring arbetsmiljö, sjukfrånvaro, arbetsskador, frisktal och sånt så ni matchar upp upplevelsen gentemot hur det ser ut. För det är ju de där skillnaderna som är så intressanta och även där, där man tycker, upplever det lika som, som det ser ut i vårt datasystem. Men skillnaderna är intressanta, speciellt när det gäller likabehandling och jämställdhet så är det bra att ha den datan på plats. Allt börjar med definitionerna och här, här behöver vi lägga ett, ett bra förarbete för att kunna ta oss vidare. Vi behöver för det första bestämma oss för vad menar vi med jämställdhet? Vad menar vi med mångfald? Och därefter så behöver vi sätta vilken population ska vi ha, vad är en anställd, bara det kan vi diskutera i många timmar. Ska alla viss tid och tillsvidareanställda ingå? Ska inhyrda konsulter ingå? Vad är det vi vill kartlägga och varför? Och sen utifrån de definitionerna och syftena då tittar vi på vilka mätmetoder hjälper oss att få in den mest relevanta datan. Ska vi ta ur HR-systemen och lönesystemen och komplettera med enkäter eller kör vi bara enkäter? Det beror ju helt på syftet och målet med allt det här. Men definitionerna behöver vi sätta. Vad är jämställdhet och vad är mångfald? Vad menar vi med det? Kan vi mäta, det var ju Maja inne på, de sju diskrimineringsgrunderna. Ja, till viss del via enkäter, absolut. Det är inte vi experter på, utan det vi har i datasystemet, det är ju då ålder, bakgrund och kön. Och bakgrund jobbar vi med, underleverantören, Statistiska centralbyrån, för att avidentifiera, aggregera. Så vi jobbar bara med aggregerad data, inga personuppgifter. Vår definition är att jämställdhet, det handlar om att ha lika arbetsvillkor, trygghet, utvecklingsmöjligheter, karriärmöjligheter, lika god hälsa. Alltså skillnad mellan män och kvinnor, den ska vara så liten som möjligt i vårt team av medarbetare. Det ska inte spela någon roll om det är man eller kvinna, allting ska vara lika bra. Det är vår definition och vi plockar ner den sen likadant då på utländsk och svensk bakgrund. Där ska det också vara lika. Det ska inte spela någon roll vad vi har för bakgrund. Och dessutom då koppla in i bakgrundskön. Så det är vår definition. Ja. Det var det jag pratade om. Det handlar om att ta tillvara på kompetensen. Ju mindre skillnad desto bättre är vår, vårt gränsvärde då. Och då kan vi säga om man är jämställd arbetsgivare eller om man har en inkludering. Så hur ser det ut i vår databas då? Ja, när vi tittar på Jämix och våra nio nyckeltal så visar det sig att sedan 2003 har man mätt de, de här arbetsvillkoren för män och kvinnor i svenskt arbetsliv. Och det har gått åt rätt håll i alla branscher, även om vissa branscher har större utmaningar än andra så har alla tuffat på och 2019 var det all time high faktiskt. Så vi förväntade oss att vi i några av branscherna skulle nå riktigt bra resultat. Men så kom covidåret och det dippade för första gången då. Vi fick ett litet hack i kurvan när det gäller jämställdhet. Vi ser att bland annat kvinnors möjlighet att internt göra karriär har stannat av. Vi ser att det är lika mindre löneskillnader, det har stannat av det arbetet och vi ser också att kvinnor har ökat uttaget av föräldradagar mycket mer än män under covidåret. Så det blev ett hack i skivan, vilket vi hoppas på kommer ifatt igen. När det gäller bakgrund, utländsk bakgrund och svensk bakgrund, har det någon påverkan? Jag börjar med gränsvärden igen. Då, för här märker vi att, att ett sätt att sätta ett gränsvärde för våra kunder det är att säga att vi ska åtminstone spegla den eh, omgivning, i det samhälle vi verkar i. Eh, och när vi tittar på den totala databasen så ser vi att ja, då har vi för få med utländsk bakgrund och för många med svensk bakgrund för att matcha det gränsvärdet. Men det går sakta åt rätt håll. Vi ser att vi har fått in lite fler kvinnor med utom Europa som bakgrund, men fortfarande så är det ju övervägande svensk bakgrund, både på kvinnor och män. Men det sker en liten förändring, får vi väl ändå säga, i detta. Precis som Maja var inne på, så är den stora utmaningen när det gäller bakgrund det är ju chef, eh, chef och interna karriärvägar. Eh, vi tittar på hela chefskollektivet, inte högsta ledningsgruppen utan alla chefer arbetsledare, alla som har medarbetaransvar helt enkelt. Och för att det ska vara helt jämställt så ska den gröna stapeln med chefer vara lika hög som den svarta som är andelen totalt av anställda som är svensk bakgrund. Då ser ni att vi har en över... fler med svensk bakgrund bland cheferna och när det gäller utom Europa så har vi alldeles för få chefer jämfört med hur många vi har anställda i våra organisationer. Så bakgrund påverkar absolut möjligheten internt att göra karriär. Eh, vi har en annan bild här som jag ska försöka förklara. För tio år sedan så när vi gjorde korrelationerna att internt göra karriär och bli chef, och ni kommer ihåg chefskollektivet nu, inte högsta ledningsgrupp, eh, så, så påverkade kön mest och då var det viktigast att vara man. Idag så ser vi inte den korrelationen utan det som påverkar mest när vi lägger in kön det är högskolekompetens, att högskolekompetens krävs för att göra intern karriär. Lägger vi däremot in bakgrund, då blir det deppigt igen. För då spelar det större roll om man har svensk bakgrund än, än om man har utländsk, utom europeisk bakgrund. Även om vi ser att högskolekompetens, som Maja också var inne på, det är lika stor andel med utländsk bakgrund som med svensk bakgrund som har högskolekompetens. Så det kan vi inte skylla på, utan det är andra faktorer i så fall som påverkar varför vi inte tar tillvara på kompetensen internt på samma sätt som vi gör med svensk bakgrund. Så svensk och nordisk bakgrund är absolut en fördel, en gräddfil för att göra intern karriär. Håller jag tiden, Emma? <laughs> Tack. För nu börjar jag närma mig slutet, men det är inte nyckeltalen som är slutet. Vi brukar säga så här, kom ihåg att nyckeltalen, alltså de här kartorna, det är början på diskussionen. Det är inte något facit, utan tanken är ju att det ska väcka diskussion om varför ser det ut så här då? Vill vi det? Och åt vilket håll är vi på väg? Och att ha det Allvarligt, absolut, men det är inte bokstavligt exakt så här det är. Det är förenklingar av verkligheten med massa invändningar. Men tillsammans så ger olika nyckeltal oss en bild av hur det ser ut. Så, då ska vi se. Jag skulle avsluta med lite tips. Det var också Maja inne på. Eh, jätteviktigt att bestämma syftet med kartläggningen och förankra det med medarbetare och med fackliga representanter, ledningsgruppen självklart också, men det behöver förankras och syftet måste vara glasklart att vi har ett gott syfte i detta, Framförallt när vi gör utländsk bakgrundskartläggningen. Jag vet att vi har kunder som också skriver i samråd på sina anställningsbevis med sina medarbetare att man kommer få använda personnummer till en aggregerad data för att se att vi är lika behandlande och hittas områden där vi diskriminerar på grund av bakgrund. Det kan vara ett sätt. Sätt definitionerna, verkligen. Och bestäm vilka som ska ingå i populationen. Vilka anställda? Är det alla anställda eller är det tills vidare anställda? Och Sen behöver vi bestämma hur vi ska samla in datan. Var har vi den mest relevanta datan som hjälper oss på vägen i det här arbetet att bli en mer jämställd inkluderande arbetsgivare? Avslutar med en bild som säger att det vi pratar om det gör vi om vi mäter. Det är Bino Katasus, vår professor, som har forskat om det här What get measure gets done. Och för många år sedan så var det så att det vi mätte det gjorde vi, för att då var det svårt att få fram data, så de där siffrorna blev så viktiga. Idag, det vet ni ju, har vi hur mycket data som helst. Så idag handlar det mer om att våga välja bort data och välja ut de få siffrorna som är mest viktiga. Så för att det ska hända något så behöver vi inte bara mäta, utan det behöver vara en viktig fråga som vi pratar om i organisationen. Så bara mäta, när det händer ingenting. Han gjorde även undersökningen om att vi tar beslut, vi pratar om det och det är en viktig fråga. Gör vi något? Nej, inte mycket. Utan sannolikheten ökar att vi gör något i den viktiga frågan om vi mäter. Det är så det hänger ihop. Så att bara mäta, för jämställdhet och i ledningsgruppen så är det inte en viktig fråga. Då kommer det inte ske någonting, utan det här behöver vara en viktig fråga på riktigt och att man på riktigt tycker att medarbetarna är vår viktigaste resurs. Kompletterar vi med data och mätningar, då händer det grejer. Så ja, lycka till med mätandet. Det är klurigt, men det är inte omöjligt.